Vad är ett välfärdssamhälle egentligen? Ja, alltså man kan väl säga att ett välfärdssamhälle är när man tar som hand av den offentliga. Stödavsord arbete. Att hjälpa det svältande befolkningen i autism. Miljontals barn, kvinnor och samt män behöver elhjälp och vårdhjälp. Men det mest vanligaste vi alla tar för givet, rent vatten. Låt oss göra en skillnad. I support the one.